Nu ska vi avsluta det här med integraler med att tillämpa de här kunskaperna vi får till. Vi ska räkna ett exempel. Vi har effekten P, brukar jag skriva som P, och det mäts i watt. Det är ett element och det kan skrivas som P av T, det vill säga beroende på tiden, 1200 plus 4T minus 1,5T2. Och T är tiden i timmar. Så energiförbrukningen som mäts i watttimmar bestäms av integralen. Sådär. Sätt in funktionen, där känner ni igen nu gränserna från början, tiden 0, eller ja, första tiden till den andra tiden. Och nu har vi dt istället för dx, men det spelar ingen roll eftersom det är t istället för x här. Så vi ska beräkna energiförbrukningen under de tre första timmarna. Ja, tre första timmarna. Då är det från tiden när den är 0 till tiden 3. Vi har den här funktionen. Och nu kan vi räkna ut det här. Därför att nu använder vi primitiva funktioner. Vi gör klämmer. Vi hittar primitiv funktion. 1200. Det blir ju 1200 t. Plus 4 t. Det blir ju alltså 4 t upphöjt till 2. Delat till 2. Minus 1,5. Och t2. Ökar den blir den T3 delat i 3 och 0 till 3. Jag vill gärna förenkla om det går, och det går ju lite grann här. 1200 T kan vi inte förenkla, plus 4 T2 delat till 2, det kan vi skriva som 2 T2 istället, minus 1,5 T3 delat till 3. 1,5 delat till 3. Det borde bli 0,5 T3. Från 0 till 3. Nu är vi redo att sätta in. Vi sätter in 3. 1200 gånger 3. Plus 2 gånger 3 upphöjt till 2. Minus 0,5 gånger 3 upphöjt i 3. Och nu stannar vi upp och tänker efter ett tag här. Ja, nu har vi satt in 3 på alla. Inga konstigheter. Nu ska vi sätta in 0 på alla. Vi sätter in 0 där, vi sätter in 0 där och där. Och det behöver vi egentligen inte göra, därför att 1200 gånger 0, det blir 0. 2 gånger 0 upphöjt i 2, det blir 0. 0,5 gånger 0 upphöjt till 3, det blir också 0. Så att vi skriver bara minus 0. Eller om man inte skriver någonting alls. Men jag väljer att göra så. Så. Sen räknar vi på här. 1200 gånger 3. 3600. Plus 2 gånger 3 upphöjt till 2. 3 upphöjt till 2 är 9. Gånger 2 är 18. Minus 0,5 gånger 3 upphöjt till 3. 3 upphöjt till 3, det är 3 gånger 3, 9 gånger 3, 27. Gånger 0,5. Och det borde bli 13,5. Man får ju självklart använda räknaren om man vill. 3600 plus 18 minus 3,5. 18 minus 3,5, det blir 4,5. Så vi har 3604. 5. Om vi nu ska svara här, eftersom jag har ett lästal, så energiförbrukning som mäts i watttimmar, så alltså borde det här bli, ja, vi kanske ska avrunda det också, så vi avrundar det till cirka 3600 watttimmar. Så, då är ett exempel på en tillämpbar uppgift. Hur man kan använda det här med integraler.
Så det finns fler i boken att jobba med.